Jag tror att det som har gjort att vi har växt under åren är att vi har haft en förmåga att kunna anpassa oss efter vad kunderna har frågat efter. Väldigt mycket av det vi gör är kundanpassad emballage. Mycket är problemlösande typ av försäljning där vi har väldigt lite standardprodukter och väldigt mycket anpassat efter kundens särskilda behov. Vi är ett familjeföretag som ägs av min far, har gjort i 40 år så har det varit i familjen. Företaget självt är 50 år gammalt och vi tillverkar industriemballage av plast. Och vi omsätter ungefär 210 miljoner kronor och säljer våra produkter huvudsakligen i Skandinavien men har kunder så långt bort som även i Kina och i Mellanamerika. Anledningen till att vi bytte affärssystem nu det är att vi har haft ett system i, måste jag tänka efter, det är säkert 12 år med olika uppgraderingar men vi har varit inom en miljö i så pass länge och vi har inte varit nöjda med de senaste uppgraderingarna. Vi har haft ganska mycket buggar i det system vi har haft och det har inte riktigt mött våra krav så vi har varit på jakt efter någonting annat. Projektet har fungerat väldigt bra. Bemötandet av konsulterna tycker jag har varit professionellt och visat en hög kunnighet i sina områden. Och det har varit väldigt fokus på MPS-modulen där Johan har bistått bra med sin erfarenhet och kunskap. Vi driftsatte systemet 1 augusti och vi hade i där räknat med att vi skulle ha en del problem i rapporteringen och få, om man säger, en period där vi hade fått mer osäker statistik från produktionen. Det tycker jag gick fortare än vad jag hade räknat med och nu är vi uppe i och har bra utfall, bra statistik, bra ekonomiska rapporter. Så några problem i början på driftsättningen men det löser sig hyfsat snabbt ändå, snabbare än vad vi räknat med. Monitor är ju ett system som är inriktat mot produktionsbolag och det märks ju när man navigerar i fälterna och navigerar i menyerna att det är anpassat och lättöverskådligt. Jag tycker det är lätt navigerat och jag uppfattar att många här i produktionen och i företaget uppfattar det så också. Men så finns det ju ett djup i systemet också som vi har nytta av i våran produktionsuppföljning och i våra rapporter. Vi bytte till Monitor av flera skäl. Vi kände igen Monitor som förut. Vi kände att nu hade Monitor växt med nya versionen 5. Så passade det väl in med vad vi behövde.